passa på att visa också bibliotekets alldeles egen hylla kring undervisning, arkeologi och etnografier och folktro. Allt det här finns ju i den skönlitterära delen som är precis bakom ryggen på mig just nu. Alltså den lilla utställning som vi har gjort här på Ulricima böcker. Jag tar och tittar lite närmare här vad som finns. En hel del mer om romerna. En del om etnografi i största allmänhet. Och det är på M-hyllan som ni hittar här. En hel del om tidig svensk historia. Och så har vi inte minst här Maja Hagemans helt förnämliga trådarna i väven där hon talar om hela Västmanlands historia, eller rättare sagt Bergslagen och järnet som har varit vår utkomst. Mycket bra bok, tipsa igenom den. Och sen har vi lite grann om svensk folkkultur också, samerna förstås, vårt enda urfolk än så länge. Mycket intressant också är att nämna Lilian Ryd som skriver om renskötta kvinnor här, men hon skriver också om den, vad ska man kalla den, den norrbottniska kulturen. I en bok som heter Vi åt aldrig lunch. Den finns inte med här, men den är utmärkt och intressant att läsa. Hon har fått ett pris för den också. Och längst ner har vi då lite grann om folktro och mystik. Och det finns också i bland annat Erik Kåksos utmärkta bok som heter Autio. Och ni som talar finska vet att det handlar om det öde landet. Det är inte T.S. Eliot, men nästan. Ja, lite grann vad som ni kan hitta på biblioteket i Kungsör nästa vecka.